Jag ska beräkna arean av det här färgade området. Okej, okay, vad ska vi göra här? Jo, det blir ju då en integral från 0 till 3 för den här funktionen. 2e upphöjt till 0,4x dx, sådär, skriver så. Så då har vi 2e upphöjt till 0,4x Dividerat med 0,4 sådär Från 0 till 3 Och så sen så sätter vi igång här då och kör Okej, okay, då stoppar jag in trean här då istället för x Så får jag 2e 0,4 gånger 3 Det blir 1,2 där Delat med 0,4 Sen är det minus och så sen samma sak men då blir det en nolla här uppe. 2 gånger E upphöjt till noll genom 0 genom 0,4. Sådär. Okej, okay, då kör vi. Det här då. Det blir 2 gånger E upphöjt till 1,2 delat med 0,4. Det här måste vi lista ut vad det här är för någonting. 2 delat med 0,4 Men det jag börjar med att göra Det är att jag bryter ut det för jag ser ju det att det finns ju här i den Och det finns ju här i den andra termen här Så jag tar det här först. Jag skriver lika med 2 delat med 0,4 parentes och så skriver jag e upphöjt till 1,2 minus och här då så är E upphöjt till 0. Det är en etta. Sådär! Och så sen nu. 0,4. Vad är det för någonting? Vi kan ju titta på det här uppe. 0,4. Det är detsamma som fyra stycken tiondelar. Eller två stycken femtedelar. Så här har jag alltså två Delat med två femtedelar. Den här tvåan delat med 0,4 som är två femtedelar. Och det här skulle jag kunna göra som en division. och Då kan jag ta två endelar. Gånger inversen på det här fem halva. Då kommer de där tvåorna att ta ut varandra. Och kvar får jag en femma. Så två delat med 0,4. Det är lika med fem. Och här då har jag E upphöjt till 1,2 minus 1 slut parentes. Och eftersom det står aria här så blir det aria enheter där. Så svar. Arean är 5 parentes E upphöjt till 1,2 minus 1 aria enheter. Sådär.